Lär dig svenska med berättelser på lätt svenska. Träna nya ord, lyssna på uttal och läs med i texten. Du får också ett gratis arbetshäfte med övningar och grammatik som du hittar i filmbeskrivningen. Nu börjar berättelsen. Jag var 46 år när jag satt utanför sal 214 med ett suddgummi i ena handen och mobilen i den andra. På skärmen hade jag skrivit ett meddelande till min lärare. Hej, jag är sjuk och kan inte komma till omprovet idag. Det var inte sant. Jag var redan i skolan. Bakom dörren satt de andra eleverna och väntade. På bordet framför mig låg brevet där det stod att jag hade misslyckats på mitt första prov. Jag behövde bara trycka på skicka. Sedan kunde jag ta på mig arbetskläderna, hämta städvagnen i källaren och låtsas att utbildningen aldrig hade börjat. Hörförståelse till nästa del. Fråga. Vad visar att Hanan redan har erfarenhet av att ta hand om barn, trots att hon saknar svensk utbildning? Jag heter Hanan. Länge trodde jag att människor började om när de var unga. När man var 46 skulle man redan veta vem man var. Det gjorde inte jag. När jag kom till Sverige var jag 29 år. Planen var att först lära mig svenska och sedan utbilda mig. Men livet blev fullt. Vi behövde en bostad. Min man började arbeta natt. Barnen var små och blev ofta sjuka. Det fanns alltid ett möte, en tid att passa eller en räkning att betala. När någon frågade vad jag ville göra i framtiden svarade jag alltid. Jag vet inte. Vi får se. Men jag visste. Jag ville arbeta med barn. I mitt hemland hade jag hjälpt till på min mosters förskola. Jag tyckte om att läsa samma bok 5 gånger, lugna ett leset barn och hjälpa 2 arga barn att bli vänner igen. Men jag hade ingen svensk utbildning. Istället började jag städa på en skola. Ibland stannade jag utanför förskoleklassen när jag hörde barnen sjunga där inne. Då tänkte jag, en dag ska jag också arbeta där. Sedan tog jag upp moppen och fortsatte. En kväll såg jag ett papper på anslagstavlan vid personalrummet. Barnskötarutbildning på komvux. Ansökan senast fredag. Jag läste texten 2 gånger och tog en bild med mobilen. Hemma visade jag den inte för någon. På torsdagskvällen satt min 17-åriga dotter Nora vid köksbordet och sökte sommarjobb. Mamma, kan du läsa mitt personliga brev? Frågade hon. Jag satte mig bredvid henne. Medan jag läste såg hon bilden på min mobil. Vad är det där? Ingenting, sa jag och låste skärmen. Det står barnskötarutbildning. Vill du söka? Jag började samla ihop tallrikarna fast de redan stod i en hög. Kanske senare. Jag är för gammal för att sitta i skolan. Nora tittade på mig. Du säger alltid senare. När kommer senare? Jag blev irriterad. Hon var 17. För henne fanns det hur mycket tid som helst. Det är inte så enkelt, sa jag. Nej, svarade hon. Men sista dagen är imorgon. Den kvällen öppnade jag ansökan. 3 gånger var jag nära att stänga sidan. Klockan 23:47 tryckte jag på skicka. När bekräftelsen kom gick jag till vardagsrummet och höll upp mobilen. Mamma, du gjorde det! Jag försökte se lugn ut. Inuti kändes det som om jag hade öppnat en dörr som jag inte visste om jag vågade gå igenom.
Första dagen på komvux kom jag 20 minuter för tidigt. I väskan hade jag ett nytt block, 2 pennor, smörgåsar, kaffe och en mobilladdare. Det såg ut som om jag skulle resa bort. Utanför klassrummet skrev en ung man snabbt på sin dator. En kvinna med röda glasögon hade redan hittat schemat i en app. Själv kunde jag inte ens logga in. När läraren Maria kom hjälpte hon mig att skapa ett nytt lösenord. Jag skrev det på 3 ställen för att inte glömma det. Under lektionen bad hon oss att presentera oss och berätta varför vi ville bli barnskötare. En elev hade redan arbetat som vikarie. En annan ville läsa vidare till förskollärare. När det blev min tur sa jag heter Hanan. Jag vill kanske arbeta med barn. Kanske. Där var ordet igen. Det ord jag använde när jag ville gömma något viktigt. Efter lektionen såg jag mig i toalettspegeln. Håret hade blivit grått vid tinningarna. De andra hittade dokumenten direkt och skrev utan att titta på tangenterna. Själv hade jag frågat Maria om lösenordet 2 gånger. På kvällen städade jag korridoren utanför vårt klassrum. Genom glaset såg jag mitt nya block ligga på bordet. Jag hade glömt det. Jag gick in och tog upp det. På första sidan hade jag skrivit dagens rubrik. Barn behöver trygghet. Under rubriken fanns nästan ingenting. Jag satte mig i det tomma klassrummet med arbetskläderna på och tittade på mina få anteckningar. Kanske hade jag gjort ett misstag. Maria hade sagt att hon skulle stanna sent och planera. Medan jag satt där kom hon tillbaka för att hämta sin jacka. Är du kvar? Frågade hon. Jag pekade på städvagnen. Jag arbetar här på kvällarna. Och studerar här på dagarna, sa hon. Jag skrattade kort. Vi får se hur länge. Alla andra kan mer. Maria satte sig på bordskanten. De kan andra saker än du. Det är inte samma sak. Jag skakade på huvudet. Jag är långsam. Kanske, sa hon. Men långsam betyder inte att du står still. Kom imorgon. Vi tar ett problem i taget. Hon lovade inte att allt skulle gå bra. Hon bad mig bara komma tillbaka. Så jag gjorde det. De första veckorna läste vi om barns utveckling, lek, språk och konflikter. Jag förstod när Maria förklarade, men hemma blandade jag ihop orden. Utveckling, anknytning, bemötande. De såg stora ut på sidan. Jag försökte studera sent, men somnade ofta med boken öppen. Hör förståelse till nästa del. Fråga. Hur förändras Hanans syn på Elin och på sin egen förmåga när de börjar samarbeta? En kväll hittade Nora mig med kinden mot kapitlet om barns sömn. Du lär dig genom ansiktet, sa hon. Jag började skratta. Det behövde jag. Vi gjorde en enklare plan. 25 minuter efter middagen. Nora ställde en timer. Min son Amir tog disken under tiden. Jag läste ett avsnitt och skrev 3 meningar med egna ord. När jag inte förstod skrev jag ett frågetecken i kanten. Nästa dag frågade jag Maria eller en klasskamrat. Jag ville hellre vara tyst än visa att jag inte förstod. Men en dag frågade jag kvinnan med de röda glasögonen, Elin, vad anknytning betydde. Jag är inte heller säker, sa hon. Ska vi fråga tillsammans? Jag hade trott att hon kunde allt. Efter det började vi studera ihop en gång i veckan. Elin hjälpte mig med datorn,
Jag hjälpte henne när vi skulle skriva exempel från verkligheten. I en uppgift ville 2 barn ha samma leksak. Elin skrev att en vuxen skulle ta bort den. Vänta, sa jag. Man kan först hjälpa barnen att säga vad de vill. Kanske kan de turas om. Elin läste min text och nickade. Det där är ju ett bra bemötande. Jag tittade på ordet bemötande. För första gången kändes det inte som ett svårt ord i en bok. Hörförståelse till nästa del. Fråga. Varför blir Hanan underkänd på det första provet, trots att hon vet hur hon skulle hjälpa barnet? Det var något jag redan hade gjort många gånger. Jag hade bara inte haft det svenska ordet. Efter 6 veckor kom det första provet. Jag hade tränat med Elin, men var så nervös att jag knappt kunde äta frukost. På provet fanns en fråga om hur en vuxen kan skapa trygghet för ett barn som är nytt på förskolan. Jag visste svaret. Jag tänkte på min son Amirs första dag. Han hade hållit så hårt i min jacka att dragkedjan gick sönder. Pedagogen hade satt sig på golvet, visat honom en bil och låtit honom vara tyst. Men jag blev rädd för att skriva fel svenska. Därför skrev jag bara 2 korta meningar. En vecka senare fick vi tillbaka proven. Överst på mitt papper stod det 13 av 20 poäng. Icke godkänt. Man behövde 14. 1 poäng. Elin hade fått 17. Hon blev glad och försökte sedan dölja sitt leende när hon såg mitt resultat. Det var nära, sa hon. Jag hörde inte nära. Jag hörde bara icke godkänt. På bussen hem vek jag pappret 4 gånger och stoppade det längst ner i väskan. När Nora frågade sa jag att resultatet inte hade kommit. Det var första gången jag ljög för henne om skolan. Nästa dag stannade jag hemma. Jag skrev till Maria att jag hade huvudvärk. Den här gången var det nästan sant. På kvällen gick jag ändå till arbetet. Det var torsdag och Maria arbetade sent, som hon brukade. På tavlan i sal 214 stod orden från dagens lektion kvar. Att lära är en process. Jag blev arg när jag såg dem. Process. Utveckling. Försök igen. Det var lätt att skriva sådana ord på en tavla när man själv inte hade misslyckats. Jag suddade bort texten hårdare än jag behövde. Efter en stund stod Maria i dörren. Jag tänkte att jag skulle hitta dig här, sa hon. Jag fortsatte tolka tavlan. Jag fick inte godkänt. Nej, du saknade en poäng. Det betyder samma sak. Idag gör det, sa hon. Men inte för alltid. Jag lade ner trasan. Jag visste svaret, men jag kunde inte skriva det bra. Jag är för gammal för det här. Maria bad mig ta fram provet och pekade på frågan om det nya barnet. Du skrev att den vuxna ska vara lugn och stanna nära. Det är rätt, men du förklarade inte hur. På omprovet behöver du ge ett exempel. Omprov, sa jag. Jag vill inte göra om det. Det bestämmer du, men du kan det här. Du skrev bara för lite, och det kan vi arbeta med. Hon gav mig pappret. På vägen hem läste jag frågan igen. Under svaret hade Maria skrivit med blå penna. Berätta vad den vuxna gör. Det var mer konkret än kämpa vidare. Jag kunde kanske göra det. Innan omprovet skulle vi ha 3 dagars praktik på en förskola. Jag ville avboka,
Men Maria sa att praktiken kunde hjälpa mig att förstå orden i boken. Första morgonen stod jag i hallen på förskolan Solrosen. Det luktade blöta vantar och rostat bröd. Barn sprang mellan hyllorna och någon hade tappat en stövel. Min handledare, Johan, visade mig runt. Han pratade snabbt, men sa att jag skulle fråga när jag behövde. Efter en stund kom en ny pojke med sin pappa. Pojken hette Leo och vägrade ta av sig jackan. När pappan skulle gå började Leo skrika och höll fast i hans arm. Ett annat barn ropade på Johan från rummet bredvid. Han bad mig stanna hos Leo en minut. Jag satte mig på golvet. Jag försökte inte ta av pojkens jacka. Jag pekade på en låda med små djur. Jag tänker sitta här, sa jag. Du kan sitta bredvid om du vill. Leo svarade inte. Jag tog upp en liten elefant och ställde den på min sko. Efter en stund tittade han på den. Den ska inte vara där, sa han. Nej, sa jag. Jag tror att den har gått vilse. Leo tog elefanten och satte den på hyllan. Sedan satte han sig bredvid mig. Jackan var fortfarande på, men han grät inte längre. När Johan kom tillbaka frågade han vad jag hade gjort. Inget särskilt, sa jag. Jag väntade lite. Du gav honom tid och stannade nära, sa Johan. Det skapade trygghet. Samma ord som på provet. Den kvällen tog jag fram mitt underkända papper. Under frågan skrev jag ett nytt svar. En vuxen kan sätta sig nära barnet och prata lugnt. Den vuxna behöver inte tvinga barnet att leka direkt. När Leo var ledsen väntade jag bredvid honom och visade en leksak. Då fick han tid att känna sig trygg. Det var inte perfekt svenska, men det var ett riktigt svar. Under de följande dagarna skrev jag fler exempel. Ett argt barn, 2 barn som behövde turas om och en flicka som inte förstod leken. Jag började se sambandet mellan boken och mitt liv. Jag började inte från noll. Jag började med erfarenhet som behövde nya ord. På morgonen för omprovet vaknade jag före alarmet. Jag läste mina kort en sista gång. Trygghet, bemötande, anknytning. Sedan åkte jag till skolan. Utanför sal 214 kom rädslan tillbaka. Den sa samma saker som tidigare. Du är äldst. Du skriver för långsamt. Du kommer misslyckas igen. Hör förståelse till nästa del. Fråga. Vad gör Hanan annorlunda när hon fastnar på omprovet? Jag tog fram mobilen och skrev till Maria att jag var sjuk. Då kom Elin runt hörnet. Hon stannade när hon såg mig. Ska du inte gå in? Jag vet inte. Hon tittade på mobilen i min hand men frågade inte vad jag hade skrivit. Jag fick 17 poäng, sa hon. Men jag kunde inte lugna Leo som du gjorde. Jag tittade på henne. Hur vet du om Leo? Du berättade det igår. 3 gånger. Jag kan nästan ditt provsvar nu. Jag började skratta fast jag inte ville. Dörren öppnades. Maria stack ut huvudet. Vi börjar nu. Jag raderade meddelandet och gick in. På omprovet kom en fråga om bemötande. Jag fastnade direkt. Jag kunde ordet hemma, men nu var huvudet tomt. Förut hade jag kanske lämnat rutan nästan tom. Den här gången tänkte jag på Leo i sin jacka. Jag tänkte på elefanten på min sko. Sedan skrev jag vad jag hade gjort. När jag inte kom ihåg ett svårt ord använde jag ett enklare.
När en mening blev fel strök jag över den och skrev om. Jag arbetade långsamt. En elev lämnade rummet före mig. Sedan en till. Jag fortsatte. När tiden var slut hade jag ont i handen. Jag lämnade provet till Maria utan att fråga hur det hade gått. 2 dagar senare satt jag på bussen när ett mejl kom. Resultat omprov. 16 av 20 poäng. Godkänt. Jag läste det en gång. Sedan en gång till. Jag hade inte fått högst poäng. Jag var fortfarande långsam på datorn. Jag hade flera kurser kvar innan jag kunde bli barnskötare. Men jag hade klarat den första. Jag skickade en bild av resultatet till Nora. Hon svarade nästan direkt. Mamma, nu kom senare. Jag började gråta på bussen. Inte högt. Tårarna bara kom, medan staden rörde sig utanför fönstret. Några månader senare började jag på nästa kurs. Jag arbetade fortfarande vissa kvällar och studerade på dagarna. Ibland ville jag stänga datorn och aldrig öppna den igen. Allt blev inte enkelt bara för att jag klarade ett prov. Men något hade förändrats. När jag inte förstod, frågade jag. När jag misslyckades försökte jag ta reda på vad som saknades. Jag jämförde mig fortfarande med andra, men inte varje dag. En kväll städade jag korridoren när en ny elev stod utanför sal 214. Hon höll ett block mot bröstet och tittade in genom glaset. Är det barnskötarutbildningen här? Frågade hon. Ja. Hon tittade på mina arbetskläder och sedan på kursboken som låg på städvagnen. Studerar du också? Ja. Hon klekade. Jag är 41. Jag tror att alla andra är yngre. Jag visste precis hur det kändes. Jag kunde ha sagt att ålder inte spelar någon roll. Men det hade inte varit helt sant. Ålder kunde betyda trötthet, ansvar och mindre tid. Så jag sa, det kan bli svårt. Men svårt är inte samma sak som för sent. Hon nickade långsamt. Sedan öppnade hon dörren och gick in. Jag fortsatte med städvagnen genom korridoren. Jag var inte färdigutbildad. Jag hade inte fått mitt drömjobb ännu. Jag var fortfarande Hanan, 46 år, mamma, städare och elev. Men nu skämdes jag inte för att vara flera saker samtidigt. Jag hade väntat länge på rätt tid att börja. Till slut förstod jag att rätt tid inte skulle knacka på dörren och be mig följa med. Jag behövde öppna dörren själv. Det var senare än jag hade planerat. Men senare var inte samma sak som aldrig. Nu svarar vi på frågorna från berättelsen. Fråga 1. Vad visar att Hanan redan har erfarenhet av att ta hand om barn, trots att hon saknar svensk utbildning? Svar. Hon arbetade på sin mosters förskola och kunde läsa, trösta och hjälpa barn. Fråga 2. Hur förändras Hanans syn på Elin och på sin egen förmåga när de börjar samarbeta? Svar. Hon ser att de har olika styrkor och att hennes erfarenhet också är kunskap. Vi fortsätter med fler svar från berättelsen. Fråga 3. Varför blir Hanan underkänd på det första provet trots att hon vet hur hon skulle hjälpa barnet? Svar. Hon blir nervös, skriver för kort och ger inget tydligt exempel. Fråga 4. Vad gör Hanan annorlunda när hon fastnar på omprovet? Svar. Hon minns Leo, väljer enklare ord och beskriver konkret vad hon gjorde.
Nu repeterar vi 4 ord och 2 uttryck från berättelsen. Utbildning. Studier som ger kunskaper för ett yrke eller ett område. Ansökan. En text eller ett formulär som man skickar för att söka något. Bekräftelse. Ett besked som visar att något har tagits emot eller blivit bestämt. Möjlighet. En chans att göra eller få något. Börja om. Att starta på nytt efter att man har stoppat eller gjort fel. För sent. Efter den tid då något fortfarande är möjligt. Vi fortsätter med 4 ord och 2 uttryck från berättelsen. Process. Något som sker i flera steg och tar tid. Resultat. Det som blir följden av ett arbete, test eller en händelse. Omprov. Ett nyckelprov som man gör efter att inte ha blivit godkänd första gången. Underkänd. Som inte har nått kraven för ett prov, en uppgift eller en kurs. Med egna ord. Att uttrycka något på sitt eget sätt istället för att kopiera. Ge ett exempel. Att nämna en konkret situation som gör en förklaring tydligare. Vi fortsätter med 4 ord och 2 uttryck från berättelsen. Utveckling. En förändring där någon eller något lär sig mer eller blir annorlunda med tiden. Anknytning. Det känslomässiga band som gör att ett barn känner sig tryggt med en nära vuxen. Bemötande. Sättet man handlar och pratar mot en annan person. Trygghet. Känslan av att vara säker och kunna lita på människor eller en situation. Turas om. Att göra samma sak växelvis, en person i taget. Börja från noll. Att starta utan tidigare kunskaper, erfarenheter eller resurser. Vi fortsätter med 4 ord och 2 uttryck från berättelsen. Praktik. En period då man tränar på ett yrke på en arbetsplats. Handledare. En person som visar och stöttar någon under praktik eller arbete. Konflikt. En situation där personer blir osams eller vill olika saker. Ansvar. Något som man måste sköta eller ta hand om. Komma tillbaka. Att återvända till en plats eller en aktivitet. Ta reda på. Att söka information tills man får veta något. Vi fortsätter med 4 ord och 2 uttryck från berättelsen. Erfarenhet. Kunskap som man får genom att göra eller vara med om något. Samband. Hur 2 eller flera saker hör ihop och påverkar varandra. Godkänd. Som har nått kraven för ett prov, en uppgift eller en kurs. Misslyckas. Att inte nå det resultat som man försökte nå. Jämföra sig själv. Att bedöma sig själv i relation till någon annan. Öppna en dörr. Att skapa en ny möjlighet. Uttrycket kan också handla om en riktig dörr.